Yo hörni, what's up? Välkomna till ett nytt avsnitt. Hoppas allt är bra med er. Det var riktigt krispigt när jag vaknade i morse alltså. Det var -6 här i Stockholm. Nu är det vinter. Det är vinter på riktigt nu. And I kind of like it. Ja men I'm here for it also. Ja faktiskt. Ja, men det är också för att julen närmar sig. Julen närmar sig. Och december är, alltså jag älskar december. December är nice. Men vår lägenhet, alltså jag tycker den gör sig så bra med den lite snö levererar. på. Det är lite is på räcket. Ja, vi har tallar utanför så solen bara försöker liksom kämpa sig igenom tallarna och bara glänser strålar, in liksom i balkongen. Vi har julbelysningen ute. Ja, det är bara lite drömmigt. Ja, väldigt drömmigt är det. Det hör jag helt mållös. Jag får inte ens fram orden liksom. Nej. Men alltså det är ju mysigt nu till jul och så kanske lite till, men sen räcker det. Ja, det är februari, det är inte lika mysigt längre. Nej. Min mage som låter. Ja. Men alltså jag måste säga att jag trivs så sinnessjukt bra i nya läggan alltså. Jag med. Alltså, det känns verkligen som man har klivit in, eller egentligen klivit upp ett steg tänkte jag säga. Men det fann 5 steg upp. Om inte mer. Nej, förra 10, lägenheten. alltså det är mils ljusårsavstånd. Va? Eller alltså från vad det var innan. Alltså förbättring. Julas ordförråd. Ljusårsförbättring. Vad bra. Vad är det? Nej men den är så jävla bra på alla sätt. Ja. Det finns såklart cons med den också. Men prosen är så många. Och om vi rullar tillbaka bandet lite grann, när vi liksom valde att så här, skriva på för den här lägenheten eller ens ansöka om den. Du var ju väldigt skeptisk. Ja. Klart vi båda var skeptiska för att så här, hyresrätt, vi kommer inte få se den innan, Men sen i allmänhet, jag skulle säga att jag är optimisten av oss två och du är pessimisten. Så jag var så här, shit, det är 20 kvadratmeter större än den andra. Och du var så här, men det oftast är det inte så stort som det är på ritningen. Det kommer kännas mycket mindre sen. Och så här, men jag tog in det, men så här var ändå hoppfull på att det skulle kännas mycket större och allting. Men jag hade ju inte någon riktig referens så här. Okej, hur mycket större är 20 kvadratmeter egentligen då? För att den gamla lägenheten är då 37 och den nya är 55. Ja, så i 20. 18. Ja. Mattesnillet här. Det bara glänser med sina kunskaper. Ja. Matte B där, gick det bra eller? Matte B gick jättebra. Ja. Matte C hoppar jag av. Ja, succé. Ja. C. Matte C. Just det. Men jag kan säga att de där 18 kvadraten, alltså det känns som 81 kvadrat extra. Va? Jag vänder på dem. Nej men det känns sjukt mycket större. Men dock kan man säga att det har ju också såklart med att vi inte har möbler. Nej. Det har att göra med planlösningen mycket också. Okay. Och sen de stora fönstren tror jag också spelar in mycket. Och sen är det också större balkong, så allt är så mycket större. Och att vi har ett sovrum hörni. Så är den så bra på alla sätt. Det går framåt med flytten. Jag tror många undrar bara, hallå, hur går det egentligen för er där borta? Det känns som att jag har fått väldigt många meddelanden från familj och vänner bara, hur går det egentligen? Man bara, vadå? Tycker ni att vi verkar att vi behöver läggas in? Vad menar ni? Men det går framåt. Ja, vi har jag tycker vi rör oss framåt med stormsteg. Jag tycker det är jättemycket. Sen tar det ju lite längre tid för att vi har ett jobb också. Men också att det är ju leveranstid på saker. Nu köpte vi ju massa under Black Friday och Black Week och allt vad det var. Ja, du beställde... Alltså Black Friday finns typ inte längre. Det är ju Black Month, Black Year alltså... Ja, jag vet. Men Black Friday, var det mer rabatt då än vad det var under veckan? Eller var det bara samma? Nej, men jag tror det kom lite extra erbjudande just på fredagen. Okej, så det har något fortfarande. Men vi köpte ju en hel del då. Och det skulle ju komma liksom nästa år. Ja, du beställde ju lite grejer från Mio. Och det stod ju så här, din order är lagd. Beräknad leveranstid är vecka 4, 2025. Ja, men det är ändå inte vet, så långt bort. Det är bara att man vill ha det nu. 2025. Jag vet. Och sen det vi har köpt från Mio och fått hem, då stämde inte det. Det fanns inga skruvar med. Nej, så jävla sjukt. Så det är lite besviken. Vi köpte 2 skrivbord för vi ska ha ett varsitt.
Så skrev jag i ordning mitt skibord först. Och jag spelade in när jag gjorde det här. Och så säger jag så här: ja, där tänker man skibord kan inte vara så svårt. Men i slutändan så är det ganska krångligt alltid. Och så står man där och svär. Men det visade sig att det här var ett danskt skibord. Så först och främst då, när jag ska öppna instruktionsboken, nej men då är inte den ihophäftad. Så sidorna börjar blandas ihop direkt, vet du. Så det är upplagt för att det ska bli katastrof. Ja, du är inte jättebra på så här manualer och sånt, så här följa recept och... Nej, det är inte min grej. Och något jag lärde mig från första monteringen, det var att det är fasen bra att läsa igenom hela manualen först så man fattar hur delarna ska sitta ihop. Du pratar exakt så som du sa om Hello Fresh nu, bara, man måste läsa igenom hela receptet innan, för annars missar man något jätteviktigt. Ja, men Hello Fresh har vi inte längre, så att... For a reason. Vad är den reason då? Alltså, det är många anledningar, men en anledning är att du inte gillar det för att det var krångligt. Det var gott som fan. Det Men var krångligt. Du slutade laga mat. Ja, det gjorde jag. Men jag lagar väldigt mycket mat idag. Det var länge sedan du lagade mat alltså. Ja, det var det. Jaha. Men det kommer. Okej. Jag ska bara montera ett skrivbord först. Åh herregud. Ja. Kommer du ha det här som din så här, ursäkt nu? Så här, flytten kommer ju inte vara klar. Alltså typ nästa år. Men hörru, nu tar vi inte upp en ny dörr. Nej. Nu är vi inne på en annan gång här. Vi stänger den gamla. Ja, vi stänger den dörren. Gå tillbaka till det jag snackade om. Okay. Danskt skrivbord. Ja, tog sig tid. Fick ihop det i alla fall. Sen när jag skulle montera det andra då hittade jag inte skruvarna i lådan. Och lådan var alltså tungt ihoptejpad. Och man såg att den hade varit öppnad sedan innan. Så låg inga muttrar med där. Men det var inte bara det heller, utan det var massa märken på flera av skivorna. Så att den är reklamerat. Men det var så här: vid normal belastning så svarar vi ja, men det tar typ 5 arbetsdagar för oss att svara. Vid hög belastning kan det ta längre tid. Man bara, december månad, det kommer ta längre tid. Det som är tråkigt nu då, det är ju att det ligger ju där på golvet mitt i lägenheten. Alltså kartonger och alla de här delarna till skrivbordet. För du kan ju inte montera in eller ihop det förrän du har skruvarna. Nej, och skruvarna kan jag ta vill inte montera lång ihop ett skadat bord som vi betalar full pris för. Nej, verkligen inte. Så just nu kan du inte göra någonting, det bara ligger där. Ja, och sen det som hör till också är att vi har ju inte bil. Hade jag haft bil hade jag bara packat in skiten och åkt till det Mio vi handlade på. Och bara, hörni, kaos, fixa nytt. Men nu har vi ingen bil. Vi hyrde ju bil den dagen för att göra massa ärenden. Så skulle jag ordna bil bara för det här, det skulle kosta mig pengar att åka och lämna tillbaka. Jag hoppas han svarar snabbt. De har inte svarat än, det var 2 dagar sedan. Eller var det igår? Jag vet inte. Jag kommer inte ihåg. Det var igår. Jag har ingen koll. Nej. Det var igår, härligt. Flera dagar sedan. Men jag råkar ställa till min mick. Slå inte på din mick. Ja, men så massa bra grejer med lägenheten. Det som är lite minus, det är som den hyresrätt får man inte göra exakt vad man vill. Och i det här fallet då så får man inte borra i kaklet i badrummet. För att vi har ingen kommod. Eller det här har jag har inte fattat vad som är vad. Först trodde jag att det heter kommod, det som är under. Men sen har du sagt att det inte heter kommod. Jo, det heter kommod. Det heter kommod? Ja. Ja. Ja, men vi har ingen kommod under handfatet. Så det är helt öppet där, man ser alla rör. Och vi har inte så mycket förvaring då i badrummet. Så då har vi kikat på det. Så här, vad finns det för lösningar att inte borra liksom. Och det är ganska begränsat. För då är det ju såna här kommoder med ben och där. Alltså, vissa kallar det också, som jag förstår det är så här kommodin som sitter under, men sen kan du ställa ett skåp under och då blir det bara under handfatsskåp. Eller under handfatsskåp? Handfatsskåp / badrumsskåp, alltså kalla det vad du vill liksom. Ja. Men då är det på ben. Men du hittar ett från en liten halvsketchy sida som är beställt. Du vet när man hittar en produkt som dyker upp på flera halvsketchiga sidor. Du vet när du förstår vad jag menar. Och nej, samma produkt på flera sidor. Ja. Aj. Bara, men den här har jag sett, men den såldes inte på den här butiken. Då är det liksom så här, som återförsäljare, jag fattar inte riktigt, men det är samma det är sak. en varningstecken typ så här. Jag fattar att typ så här, Mio har ju också så, alltså de har ju märken säljs på andra sidor också. Men det dyker inte upp om jag googlar under handfatsskåp och så dyker samma skåp upp fast på typ 15 olika sidor. Man bara, och så är de typ samma pris men ändå inte riktigt, och alla så här superdeal och man bara ja. Det värsta är när hemsidorna har 15 andra kollar på den här produkten just nu. Ja, men typ så står det på alla.
Och alla hemsidor är såhär, ser sketchy ut alltså, känns inte super. Men vi övertog en, för den var så bra. Priset var såhär, den ser bra ut, den verkar bra, den passar i måtten. Vi kan ha den så länge, den kostar inte mycket. Jag köper den, skulle du få hem något skit så får det väl vara det då, ett tag. Men den kommer idag. Ja, och den väger ändå 18 kilo, så är det ändå tung skit i så fall. Och när kommer den då? 16. Ja, hinna hem till stas då. Ja, mellan 16, du vet såhär, var hemma mellan 16 och 22. Ja, härligt. Sen har vi beställt tvättmaskin. Det har vi gjort. Jajamän. Passade på Black Friday där. Och förhoppningsvis så blir det beställning på soffa och säng snart. Jajamän. Och så har vi köpt mattor för alla rum. Och så kommer lite små saker hem idag, som så här saker till duschen och soptunnor och sånt. Och sen har jag beställt hyllplan till garderoberna. Vad är det mer vi har köpt? Man har köpt så mycket nu, passat på när det varit Black Friday. Julgran? Jo, men den har vi upp redan, eller? Ja, men jag köpt den. Jag köpt när folk frågar hur det går med lägenheten. Men det är vi har julgran, ja. Jo, men det är ju skrivbord framförallt. Vi har köpt 2 skrivbord som kommer göra stor skillnad. Du har ju monterat upp ditt som sagt och fått en liten kontorsavdelning. Ja, I love it. Ja. Så skönt. Ni ska få följa oss på de här plattformarna eller här på YouTube också, så kommer ni få se det också sen. Nej, men det som är skönt är att vi vet TV har vi också. Och så vill vi ha såna här akustikpaneler. Ja. Så det är mycket. Sen vill jag ju jättegärna ha såna här gardiner också. Såna här från tak till golv. Men det behöver jag hjälp med, så det måste vi. Men gud, vi har till och med kollat ut TV-bänk också, kommer på. Ja, ni hör ju. Det är mycket, men vi har inte köpt allt detta ut. Men vi vet vad vi vill ha. Och vi har mätt ut allting. Och vilket gör att det känns bra, för då ser man ser det framför sig. Man vet att jag ska ha den bänken där. Så inte så här, jag måste hitta en bänk. Jag vet vilken jag vill ha. Jag ska bara köpa den, och så ska jag bara få hjälp att borra upp saker. Sen får väl allting. Sen vet vi en spegel vi vill ha också. Den är lite mer pricey. Ja, det är så här. Det är inte så nödvändigt för liksom att kunna få det till ett hem. Det är mer så här extra touch senare. Ja, och sen det också för att få en helkroppsspegel. Här, för just nu har vi ingen helkroppsspegel. Vi har badrumsspegeln. Jo, men sen har vi ju ingenstans att sitta och kolla på TV heller. Och TVn står på golvet. Ja, så här, det är mycket sådana som ska att få ordning kontoret så vi kan jobba. Ja, men det går framåt. Det går långsamt, men det går framåt. Men jag är så nöjd med lägenheten. Det kommer bli jättebra. Jag är så tacksam. Ja. Jag med. Det kommer bli jättebra. Jag är väldigt taggad på att få till det. Sen vill jag ta dit våra vänner och familj också. Ja. Men jag vill inte ta dit dem just nu när det inte ens finns någon soffa eller något. Och jag tänkte på det häromdagen. För nu har det ändå gått så pass lång tid sedan jag flyttade in, så folk börjar ju såhär, hallå, får man komma och kolla liksom? Man bara, nej. Så att man vet såhär, när man var liten, föräldrarna fick inte komma in på rummet liksom. Ungefär där man bara, nej. Och så på söndag nu så ska jag på en musikal med en kompis. Och då ska jag säga, ska vi ta en kaffe innan? Och då tänkte jag, fan, självklart skulle hon ju kunna komma hem till oss, för hon vill ju såklart se lägenheten. Men så var så här, fast jag vill inte det, för att jag vill ju ändå att man vill inte visa så här är kaoset. Nej, man vill ju visa upp det färdiga. Ja, man vill ju det, men jag fattar att vi inte kan visa upp det färdiga heller, för då kommer inte någon kunna komma hem till oss på flera månader. Men det är lite som typ om man har så här en halvfärdig dansvideo. Det är som att visa upp en halvfärdig produkt. Det är det, jag vet. Men så samtidigt, fast vänta. Och så blir det samtidigt så personligt. Vi kommer ju visa upp det på YouTube typ imorgon. Ja. Ska vi inte visa för våra vänner då? Nej, men då är det ju. För imorgon kommer första house-touren upp på YouTube. Och då var ju lägenheten tom. Ja. Men nu är det ju inte tom. Nu är det ju mest så här flyttkartonger. Vi kommer också ha massa YouTube-avsnitt alltså under tidens gång också. Så att det. Ja, men vad ser så här, du vet att man säger så här är det, och så man säga nu är vi inte riktigt klara, vi så här ursäkta sig liksom. Ja, här tänker vi det här, för att typ så här få med sig kompisar liksom, att säga att det är en bra idé. Man får väl se det som så att då får väl de följa med på den resan. Det får se hur det sett ut innan och hur det ser ut sen. Man vill inte heller så komma hem och känna att de måste säga så positiva saker. Bara, vad fint! Vad fina väggar! Ja. Aj. Och på tal om det. I, ska vi se, måndags. Aha. Lämnade du över nycklarna till gamla lägenheten. Aha. Så nu har vi alltså varit i den gamla lägenheten för sista gången. Nu har vi kan aldrig komma in i den lägenheten någonsin igen. Never ever. Det sjukaste är bara att jag får ett paket
imorgon som stod att det skulle levereras dit. Så jag får bara, men jag kommer ju in i porten fortfarande. Så jag kommer se om det bara står utanför dörren. Alltså det ser stelt. Creepy. Men vänta, om det kommer i postfacket då? Nej men det får inte plats där tror jag. Men ja, då är jag körd. Då måste ju han... Åh nej, vad stelt. Ja, det är stelt. Det är bara vaskare. Skitigt. För det var så här early bird också. Så det är inte så att jag kan liksom levereras någon gång mellan 1 på natten och 7 på morgonen. Så jag kan stå där 1 på natten och 7 på morgonen. Och man kan heller inte adressändra efter. Man bara, men va? Jag har inte fyllt i med adress. Så det måste vara så här för... Ja. Whatever. Postnord. Tyvärr kan vi inte leverera ditt paket. Du får en ny avisering när leveransen. Det var den här sketchiga sidan jag sa. Det var som Postnord som sms med de som skulle komma idag klockan 16. Igår fick jag att jag måste vara hemma mellan 16 och 22 för att någon måste vara hemma och kvittera med sitt lägg. Och nu får jag från samma Postnord då att tyvärr kan de inte leverera. Du får en ny avisering när leveransen går att boka igen. Det är något som har hänt då. Vad bra. Ja, då blev det ingen som kommod idag då. Nej. Som vi såg så här 5 minuter sedan. Ni hör ju. Ungefär, det är därför det går så långsamt fram också. Man bara, den kommer. Nej, den gjorde inte det. Vi fick hem skrivbordet. Fast skruvarna var inte med. Men då kan vi reklamera. Men det tar extra lång tid för det är december. Och allt vi har beställt nu på Black Friday. När alla andra beställde också. Det innebär så leveranstid. Maj 2025. Ja. Yeah. Vad bra. Så vi får väl helt enkelt bjuda in vänner och sitta på golvet och dricka kaffe. Det blir jättebra. Speaking of friends, I've been thinking about something lately. Du tänker alltid på väldigt mycket grejer. Ja, skulle jag ta upp det är allt här i non-stop i den podden. här hjärnan. Skulle jag ta upp allt jag tänker på här i podden, då skulle folk behövas sjukskriva sig. Nej men jag redigerade ju förra veckans podd. Och det leder alltid in mig till det jag går och tänker på. Och så blir det liksom det som blir nästa veckas podd. Så går det som en cirkel, whatever. Men vi snackar om ålder och barn och lalala och sånt där. En till så här åldersgrej. Det som det med vänner. Alltså idag, det kan ju inte du hålla med om, att man har ju få, alltså nära vänner. Ja, alltså man har bekanta, man har vänner, men man har väldigt få nära vänner. Vi träffar folk hela tiden, så kollegor, går vi på event och vi sitter med massa kompisar, men det är väldigt få man kan liksom räkna på sin hand som är så här sina mains jämfört med förr. Eller så här då, för att göra det ännu enklare. Det är få som känner dig. Okej, lättare sagt. Ja, och då brukar jag har ju sagt till tränaren typ att man, om man tänker så här, men om jag skulle gifta mig med dig. Eller om vi ska gifta oss, säg så då. Om folk ska hålla tal, vilka håller tal och vad säger de? Redan där jävlar vad du hoppade framåt nu 15 steg. Absolut. Men om du ska bara vi tänker bestämma vilka som ska hålla tal på vårt framtida bröllop? Det sa jag inte. Försök inte nu. Jag sa inte det. Nej. Jag sa om du tänker så. Ja. Vilka skulle, du behöver inte säga vilka namn nu då, utan bara när du tänker den tanken, vilka skulle, då är det väldigt få personer man kom på och bara, men den skulle nog och den skulle nog. Men vad ska de säga? Det är då vet du vilka som känner dig bäst. Absolut. Ja. Om man inte har någon skojare såklart som vill upp och göra ett nummer, självklart. Feel free, välkomna, säger jag. Men det är väldigt få personer som känner den då. Ja, verkligen. Ja, det var det. Nej men tack för ditt bidragande. Nej men det som kom att tänka på, det var, jag fick ett meddelande från en kompis i veckan. Som gjorde mig väldigt, vad ska man kalla det? Besvärad? Nej men ledsen. Besvärad? Blev du inte men? Jag blev väldigt besvärad. Ja men det var inte det du kände först och främst. Det var mycket, jag blev arg. Ja. Jag tyckte den här personen, vännen, jag ska inte säga för mycket för då, av respekt för andra. Men det var ett meddelande som gjorde mig väldigt ledsen och arg och jag kunde inte släppa det liksom. Nej. Och allt jag tänkte var liksom alltså den här energin, eller att sättet den här personen fick mig att må på av det personen skrev så här, jag vill inte ha den energin i min umgängeskrets. Och då är det så viktigt det där med vilken energi man åbringar sig med. Och förr kunde man ju lite mer typ så här, man bara accepterade bara, men det är ju de här som är mina vänner.
Man reflekterar inte så mycket mer över det. Nej. Man bara, men du, den här personen får ju faktiskt dig att må ganska dåligt. Eller gör det, varje gång du kommer därifrån så är du ledsen. Eller du tycker inte om den här personens energi. Eller på något sätt. Eller den här får dig stressa. Whatever det är liksom. Nu när man är äldre då väljer man ju bort de här personerna. Jag menar inte att man ska göra drastiska beslut och bara, du där! Breaking up with you liksom. Utan mer... På sista lappen läser jag Exakt. Anders. Men, fattar du vad jag menar? Men mer man bara så här, man väljer bort liksom folk. Och så bara kommer att tänka på det här med vänskap och ålder och att hur det har förändrats väldigt mycket sen förr. Jag vet vilka jag har omkring mig och jag känner dem och de känner mig och man väljer ut mer och är det någon som jag tycker har härlig energi som får mig att må bra som jag korrektar med, då vill man ju vara mer med den personen. Men nu var det då en vän som skrev det var inte en nära vän, det var en vän som gjorde mig lite ledsen. Så, men ja. Ja, och då bara säga, gud vad jag inte vill ha det. Jag vill inte må så. Jag vill inte ha den energin. Jag vill inte... Ja, för det drog ner dig mycket. Det hängde med dig i alla fall 2 dagar. Vad sa du? 2 dagar i alla fall. Ja, precis. And it's not worth it. Och då säger vissa människor kanske skulle göra en grej av det. Liksom så här, ta upp det här. Men jag känner bara, nej. Alltså jag sa ifrån, det var inte det. Utan det var mer bara, jag tror vi klarar där. Ja. Ja, så bara kommer att tänka på det att först blev jag ju ledsen liksom att hur ska jag svara nu, för jag vill ju säga att jag blev arg och ledsen liksom, men jag vill heller inte göra en grej av det, för då förlorar jag ju kompisen liksom. Men så blir jag så här, men fast vi är ju inte så nära kompisar och nej. Så jag verkligen så här, jag svarar ganska neutralt och så. Ja, där måste du i sådana situationer ta bort people pleasern inom dig. Exakt. Och för vara en Julia pleaser istället. Verkligen, för först vill jag är en väldigt people pleaser och då vill jag vara det först. Men så bara så nej. Så ja, jag bara kände att det här gjorde mig ledsen. Och jag kände bort med den energin. Men jag tänker inte göra en grej av det. Så, nu blir det väldigt ur kontext, för jag kan ju inte berätta meddelandet och jag kan inte berätta... Nej, jag tycker inte alls det är ur kontext. Det är något som många kan relatera till. Kanske, men jag tänker att om det är ett meddelande man blir liksom arg och ledsen och upprörd över, något sårande, är det klart man ska säga ifrån. Jag sa... Alltså, det gjorde du mer eller mindre också. Jo, men väldigt snällt. Alltså väldigt så här. Ja, men det var mer att jag på visste... ett väldigt Julia sätt. På ett Julia sätt. Det Golden Retriever sättet. Ja, verkligen. Men det var också för jag kände bara, nej, it's not a big deal. Det är liksom alltså bara, här, det var inte ett hemskt, det var ju hemskt. Nu lät det som att jag målar upp det här som att det är ett fruktansvärt meddelande. Nej, det var bara ett meddelande som hade en ton. Det var ett okänsligt meddelande, så kan man säga. Ja, men det var det, som jag inte gillade. Men nej, absolut, det är klart. Jag bara, vad fina gardiner. Sådana ska vi ha hemma. Va? Alltså inte färgen, men hur de är upphängda och bra avstånd. Gud, de blir så här lägenhetssjuk. Jag är helt skadad. Nej, men då hade du ju 2 val då. Antingen göra en grej av det, eller bara som du gjorde nu då, så här, du känner efter inom dig själv och kommer fram till att det här är nog inte en vänskap som jag vill behålla. Jag vill inte, det är inget jag behöver hålla i. Nej. Och eftersom du redan har gjort det beslutet, varför lägga energi på att göra en grej av det? Det var lite så jag kände, men vissa kanske skulle gjort det, men jag är inte den personen. Jag är väldigt icke-drama. Jag orkar inte. Nej. Men nu var det inte bara ett meddelande, det är ju flera gånger. Alltså, ja. Det är ett återkommande beteende. Ja, att de här känslorna som det här meddelandet väckte, den personen har väckt de känslorna hos mig många gånger. Och jag var så här, vet du vad, enough is enough. Nu räcker det, men de har bara valt bort det. Det var bara skönt när det landade i mig att så här, jag är okej med det. Jag vet vart jag har dig och vi håller det där, tycker jag. I vanliga fall, det var några år sedan, så hade jag verkligen så här, kanske inte sagt ifrån och kanske bara tagit det och försökt att liksom göra den glad. Ja, men people pleaser. Och göra allt och hålla med om allt den sa liksom. Man bara, ja, du har rätt men nu var jag så här, nej. Tar ingen skit. Men sen är det ju det där med vänner och så, det är ju inte så lätt, speciellt när man kommer upp i ålder med relationer och sånt. Eller vad menar du att det är inte lätt? Nej, men jag kommer till det. Min mamma har sagt en bra grej. Jaha, en bra grej? Ja, många bra grejer. Ja. Och det här är en av dem. Att
du kommer aldrig ha en vän som är 10 av 10. Nej. Som liksom prickar av alla punkter. Utan det finns ju alltid något litet som man stör sig på hos alla sina vänner, och det är helt olika saker. Men det viktigaste är att de goda sakerna överväger de dåliga, säger jag inom citattecken. Så att så här, är det 7 av 10, då är det svinbra liksom, eller 8 av 10 liksom. Du kommer ju aldrig ha någon som är 10 av 10, som inte går runt och har orimliga förväntningar på sina vänner. Nej, sen om man tycker att någon är en 10 av 10, det är ju fantastiskt, men Jo. Ja, precis. Men sen om det är så här 3 av 10, då kanske du ska överväga den relationen liksom. Och som du har sagt också, det att även hur bra vänner man än är, hur bra vän man än är med någon, så kanske det inte betyder att man klarar av att bo ihop. Nej, det har jag lärt mig. Det är många vänskaper som ska man säga, men dör ut för att man bor ihop eller har bott ihop eller umgåtts för tajt. Men man har jättekul annars och jättebra relation, men när man bor ihop så går det inte. Ja, det har jag varit med om själv och vittnat också i andra tillfällen, att det har dödat nära relationer. Ja, och det är ju väldigt tråkigt. Det är ju jättetråkigt. Sen är det sjukt speciellt att bo med varandra eller typ resa en längre tid tillsammans. Man lär ju verkligen känna en person då. Alltså verkligen, du ser helt andra sidor som du inte har sett innan. Det betyder ju inte att det är dåligt, det är bara att vissa ska man bara inte bo med. Man ska ha relationer man har liksom utan att bo ihop. Verkligen. Sen har jag väldigt, väldigt fina vänner, alltså de jag har kvar, eller bara säga, men de som jag anser som mina nära, de är väldigt bra människor. De är, ska man säga, handplockade med glädje liksom. De är väldigt fina. Och jag kan outa mig själv när du snackade tidigare om att man har inte så många vänner dessa dagar. Folk som verkligen känner en. Nu rör sig min mikrofon utan att jag har rört den. Jag rörde min, så det kanske smittade av sig. Jag har bara hemsökt här också. Har inte vi utrett färdigt? Nej, men nu är vi klara med hemsökta grejer som jag. Men jag kan säga, jag ska bara tänka efter nu innan jag säger det. Jag har 2 nära vänner. Ja, okej. Jag måste säga 2 nära vänner. Okay. Det som hör till det också, det är att utöver det så har jag dig, som jag anser är min bästa vän. Sen har jag ju min familj. Jag har din familj. Så det låter ju så litet när jag säger att jag har 2 nära vänner. Men hur var det viktigt att kolla telefonen och sitta och men jag säger ju det, att jag väntar på ett väldigt viktigt meddelande. Ja, men det vibbar väl? Ja, det gjorde ju det. Ja, men lägg med skärmen upp då. Och ljud på, vi kan ha ljud på. Nej, för då kommer plinga ut i. Ja, just det, för du har notiser på DM. Ja. Just det. Insta bra att du sa det. Nej, men nu öppnar jag mitt hjärta här, men skiter i det. Berätta vad som hände på Insta istället. Det var ingenting. Nej, men jag håller inte med att du bara har 2 nära vänner. Sen är ju dina känslor att du bara har 2 nära vänner, men jag sa visst fel. jag kan i alla fall räkna upp 3. Ja, men okej, jag kan gå med på 3. Men det är 3. max. Men om det är samma 3 eller andra. Men sen har du ju väldigt många alltså de 3 du pratar om nu skulle jag kalla nära. Ja, det är de närmsta. Ja. The inner circle. The inner circle. Sen som du pratar med dagligen liksom. Sen skulle jag säga att du har väldigt många fina nära vänner. Det har jag. Det är fler. Absolut. Och sen jag snackar om de här nära som jag typ så här ringer om jag behöver snacka av med. Ja, jag fattar. Ja, de så här the true ones. Ja, jag fattar. OGs. Ja, men då har jag 2-3 stycken som jag anser vara så här super nära, som jag skulle verkligen ringa liksom. Om jag behöver hjälp liksom. Jag skulle vilja påstå att det är väl ganska normal siffra i vår ålder. Det är det säkert. I don't know. Men sen är jag väldigt många fina nära vänner. Sjukt diffusa klassificeringar här. Ja, verkligen. Men som du säger, verkligen så här. Ja, men det är för när du sa så var det så här, okej, jag har väldigt många nära vänner. Men om det skulle hända någonting, eller om det är något jag skulle vilja prata av mig med, då vet jag vilka jag ringer. Och då får det väl vara någon form av facit på att då anser jag att de känner mig mest. Man kan dela upp det så här då. De närmsta, det är de du kan snacka med allt om. Okay. Typ så här, har du något tufft med din partner eller tufft med familjen? De du kan ringa om de grejerna, det är de närmsta. Ja. Vilket förmodligen är ganska få. Ja.
Sen de som du mer så här gör roliga grejer med. Typ så här, jag har några jag lirar paddel med ibland på fredagar. Man kan gå på en bio tillsammans utekväll tänkte jag säga, men I don't do that shit anymore. Men det kan vara andra, det kan vara hemmafester eller vad som helst liksom. De som du gör mer roliga saker med, det är ju en bredare krets. Och sen under det, då kommer ju någonstans bekanta / i vårt fall då kollegor, kreatörsvänner och sånt liksom. De tre skulle jag säga. Ja, så behöver man ju inte kategorisera upp det sådär heller. Jag tänkte bara göra det lite tydligt. Ja, jag fattar. Så att man kan hänga med i den här diffusa podden. Ja, det är verkligen vad det skulle heta. Diffusa podden. Men sen jag umgås med mina vänner, vi umgås oftast ganska många. Och alla de anser jag ju som är nära och där pratar vi om allt. Ja. Men alla har jag har aldrig pratat telefon med alla, till exempel en sån grej. Nej. Och som du sa, vem skulle du ringa? Men typ nu när din mamma är sjuk, vem ringer du? Och säger det liksom. Ja. Det är bara intressant det där med vänner och hur man ser det. Sen är ju, vill någon bli min vän? Det är inte så att man eller jag tror att vart hörde jag det då? Jag kommer inte ihåg, men vissa jag har hört någonstans. Det var någon som satt och diskuterade som du och jag gör. Kanske var en podd då. Att de var så här lite att de inte var öppna för nya vänner liksom, att man bara nej, det var någon som hade flyttat till Sverige och sa att det var svårt att träffa vänner. För att många i vår ålder har redan vänner och letar inte efter nya, och man är väldigt så här icke-inbjudande. Typ såhär, nej men jag ska hänga med kompisen helgen. Inte såhär, vill du följa med? Utan man har sina. Jag är inte ute efter något nytt. Nej. Och det är ju tråkigt att höra. Sån är inte jag. Bli min vän. Nej, men. Ja, det är svårt. Men jag fattar det. Men det är svårt också, absolut, om man flyttar till en ny stad som Stockholm typ i vår ålder. Ja. Det är absolut en utmaning i sig. Men typ bara om vi går till oss två eller om man går till sig själv. Ja. Det är svårt att hitta nya nära vänner i vår ålder. Ja, det vet jag inte man gör. Ja, det vet jag inte. Alltså. Men jag är också öppen för det. Det var skitkul att hitta någon ny soft killpolare. Ja, jag vet. Du kanske har en granne nu i huset. I det nya huset. Ja, jag har inte stött på någon rolig så hittills faktiskt. Nej, men har du träffat 2 personer av 70 i området. Men vet, du kanske tänkte hitta din soulmate. Men det hoppas jag inte. Det är jag vet. Nej, det är jag ju. Ja, men alltså kill soulmate. Visste ni att vi har en golden retriever som bor bredvid oss? Hur goals? Jag ska bli dens bästa vän. Alltså du måste ju få till att du får typ gå ut med den eller någonting. Nej, men alltså jag måste få till någon form av relation med den här familjen som har den här fina golden. Det är en gammal golden retriever, så en liten gubbe. Jättekört. Ja, det är gosigt. Han går långsamt. Vad heter han då? Det vet jag inte, men jag vill jättegärna ta reda på det. Vad säger ditt djurnamnssinne då? Oj, han har, det verkar som att jag har absolut spanat. Men du, nej det är inte Gustavo. Men det verkar som att hans familj, att de pratade spanska. Fast jag kollade faktiskt deras namntag utanför dörren idag. Ja. Och det var inget spanskt. Ja, fan, vilka är det som bor där då? För det har varit mycket folk där. Alltså, de har haft mycket. De har många vänner, för Jajamän. Det är mycket folk där. Någon av dem äger den här hunden. Och den personen vill jag bli kompis med så att jag kan gå ut och gå. Jag kan hjälpa till. Varje tisdag klockan. Nej, men. Jajamän. Det har varit kul. Nej, men det är intressant att diskutera det här med vänner. Du har ju diskuterat det hemma mycket. Och den här meddelandet jag fick förra veckan då, den bara fick mig att tänka mer på det här med vänner och ja, relationer man har med folk liksom. Sen kan jag få, jag vet inte om du känner som jag kan få jättemycket ångest att jag är en dålig vän i perioder. Ja, men det har jag någon gång varje vecka. Oj, så ofta? Absolut. Känner du dig dålig då? Jag känner mig som en dålig vän ofta. Men alltså tänker du på det varje vecka, menar du? Ja. Det är ganska ofta. So you're gonna do something about it or? Mitt problem är att många av mina närmsta bor ute i Stockholm. Det är det som gör det så tufft. Men idag ska jag träffa en kompis. Det ska jag. Jag är stolt över dig. Du har lagt in det i kalendern. Vi har gemensam kalender. Och då stod det att du skulle käka middag eller ses eller någonting. Det värsta är att alltså bra. För det är väldigt sällan du tar det faktiskt tid och unnar dig kompistid. Jag ska dock vara helt brutalt ärlig. Oj, nu stänger vi ner podden.
jag är i sån där mode där jag hade inte blivit jätteledsen om det inte hade blivit varje kväll. Men vet för du vad? jag vill bara fixa med lägenheten. Men då ska jag vara brutalt ärlig. Oj, fingret. Du är alltid sån. Jajamän. Men sen, ja, alltså alltid. För det finns alltid saker du hellre skulle vilja göra just där och då. Men varje gång du har varit med en kompis eller ringt en kompis, tror fan att du mår så mycket bättre. Och bara, jag vet ju det själv också. Ja, och så säger du alltid, du hade rätt Julia. Ja, jag säger bara, vet du vad? Jag vet. Ja, så jag tar med mig det i beaktande, att jag vet att jag kommer tacka mig själv Jag vet sen. att du kommer vilja fixa med lägenheten. Du kommer vilja det väldigt länge. Jag vet att du kanske vill jobba på någonting du har på din lista. Jag vet att du vill, men du kommer aldrig, din lista kommer, let's face the fact, det kommer aldrig bli ren. Alltså mitt mål när jag ligger där på dödsbädden, det är att den här jävla listan ska vara clearad. Nej, och ska jag visa nej. upp den för dig och sen ska jag ta mitt sista andetag och så bara klar. Va? Vad tragiskt. Nej, men så funkar en lista för, alltså, kommer aldrig ta slut. Och den byggs på. Så du måste ibland bara gå och träffa en kompis. För att de är också väldigt viktiga för dig. Och de få vännerna du har där då, de får du hålla hårt i. Men sen när vi får ingen nya lägenheten kanske jag kan bjuda dem dit. Det får du jättegärna göra. Och det som är så skönt nu med att jag sover om det är att jag kan gå och lägga mig när jag vill om ni vill sitta uppe och kolla på någonting. Det kunde vi inte förrän bodde ettan då är det såhär. Ja. Så, bra. Good for you. Ja. Skittaggad säger jag. Nej, så jag spenderar mer tid med mina vänner och du plockar bort vänner. Nej. Nu lät det jättehemskt. Jag har jättefina vänner och jättebra vänner och jag träffar dem ganska ofta faktiskt. Men sen är jag väldigt noggrann med min energi numera versus vad jag har varit. För när jag har varit, eftersom jag är så mycket people pleaser och så konflikträdd och dramafri, så blir det att jag blir för snäll och då blir oftast jag ledsen. Och nu är jag trött på att andra gör mig ledsen, så det är bättre att bara plocka bort istället för att göra en grej. Det är bara att plocka bort. Jag ska faktiskt träffa en kompis på söndag och sen ska jag träffa 2 kompisar på måndag. 2 dagar i rad. Vi sa precis det också, att vi är väldigt tacksamma också att vi får gå på så mycket event. För vi träffar ju, vi är väldigt sociala människor du och jag, uppenbart, så vi sitter här och pratar ihjäl oss. Vi pratar mycket du och jag. Och då är det kul att prata med någon annan ibland också. Ja. Och köta håll i huvudet på någon annan. Så ja, det är kul med event ibland när man får prata av sig lite. Men det ska jag. Kanske borde ta in någon gäst i podden snart igen. Ja, men jag tycker det. Jag känner mig dock inte riktigt där än. Jag är också taggad på att ta in massa gäster. Men typ idag. Vi har inte ens pratat om vad vi skulle snacka om i podden. För att vi är så out of bounds just nu. Oh, out of bounds. Alltså, vad coolt uttryck. Vi är verkligen inte på banan just nu. Maybe we should bounce back. Ja, real soon. Alltså, men ja, och låt oss vara ännu mer brutalt ärliga. Alltså, de senaste 3 avsnitten har inte varit planerade. Det känns som att låt oss vara nu ska jag vara brutalt ärlig. Det känns som vi får in den frasen någon gång i varje avsnitt. Nej, jag har aldrig sagt den. Det känns som jag säger den ofta. Nej, skulle jag vara brutalt ärlig så skulle vi inte ha en podd, skulle jag säga. Varför säger du? Va? Ska vi inte ha en podd? Nej, men om jag skulle vara brutalt ärlig i podden. Ja, nu fattar jag. Dum och dummare liksom. Bra film dessutom. Ja, det är roligt. 2 sög dock. Jag vet inte om jag har säkert sett den, men det finns bara en, alltså det är 1 liksom. Ja, magisk. Ja, jag vill se den. Den är lite julig också. Jag borde se den. Just det där, ja. Alltså verkligen, vad är det här för podd? Alltså. Spårar det där. Nej, men vi är väldigt out of bounds. De senaste 3 avsnitten har inte varit planerade. Så vi har gått in i det bara. De första var verkligen så här superplanerade typ. Men ja, vi borde in en gäst. Jag tänkte på det senast igår när vi träffade så många influencers till vänner på eventet. Och många intressanta personer. Men jag har några gäster på min lista som jag skulle vilja ta in. Och jag har sagt till dem att de ska få komma. Och jag kommer bjuda in dem. Men som du säger, jag vill vara lite mer redo. Jag vill inte bara att de kommer hit och sätter sig och jag är oförberedd. Nej, jag vill för det är ändå tid att någon tar sig och komma hit. Ja, verkligen. Då vill jag verkligen så här. Det ska vara planerat och bra. Just nu lever jag lite timma för timma. Ungefär så. Ja. Men har du något mer du vill lätta av på hjärtat om?
Med din brutalt ärlighet. Nej, men ärlig sport är jag väl klar med för idag. Men jag har något annat jag vill slå ett slag för. Oj. Våran video från utredningen med Jenny och Andreas är ju nu ute på våran YouTube-kanal. Den blir ju väldigt uppskattad. Jättekul. Och det är ändå kul för det är en timmas avsnitt. Det är väldigt annorlunda för vår kanal utöver de här poddavsnitten då. Alltså verkligen, men det är ju en timmas spökutredning. Alltså en paranormal utredning. Och mycket händer. Jag måste säga att jag är sjukt nöjd med videon. Det var länge sedan jag la så mycket tid. Du la otroligt mycket tid på den. Vi pratade dagar, veckor. Men det verkar ju ha getts igen så att säga. Folk märker av det och tycker den är intressant att se. Och den var väldigt svår att producera när man ska vara både bakom och framför kameran samtidigt på en sån här grej. Ja, sen kanske inte jag var så jättemycket hjälp överhuvudtaget. Nej, det var du inte. Nej. När jag gav dig kameran för att jag också skulle få vara framför ibland. Du står ju fan stillare än stativ liksom. Men jag sa till dig att jag kommer in, YouTube-videon, det är ditt ansvar. För att jag kommer inte kunna fokusera på någonting annat. För jag kommer vara så upptagen med att överleva. Så att jag ens höll en kamera, det är bra. Men fan vad sjuka grejer som hände alltså. Ja. Och vi har upptäckt ännu mer saker nu när man har redigerat materialet. Ja. Så mycket ljud och grejer som vi inte uppfattade på plats. Nej, men också obehagligt det var där med när vi lämnade kameran och lämnade huset. Att vi lämnade huset och hade kvar kamerorna. Det materialet, när det piper. A.k.a. någon var där. Ja. A.k.a. who was that? Nej, men också vad roligt att så många har engagerat sig i kommentarsfältet. Att folk upplever att de hör eller ser saker. Det var någon som skrev bara, det står en man bakom Julia. Han är så här lång och lalla. Alltså, jag är inte att jag tror, eftersom jag inte ser någonting. Oj, nu slog jag till micken. Eftersom jag inte ser någonting, då tror jag inte på det. Från en video, så sett. Men det är fortfarande väldigt intressant. Jag är öppen för diskussion. Så jättekul. Så jag tycker alla ska kolla på den. Och du rekommenderar att man kollar med hörlurar. Ja, men jag får verkligen uppleva allting. Ja, det är mycket ljud i bakgrunden som vi inte hörde där och då. Det finns det är några sekvenser jag vill ta upp. Det finns en sekvens när vi står nere i stora salen. Så släcker vi ner hela rummet. Även lampan på kameran liksom. För att förstärka våra andra sinnen. Och så står vi där inne och så jag tror det är Andreas som säger att jag känner att det står någon bakom mig. Känner han. Och då hör man. Nej, jag kan inte göra det. Alltså exakt sådär tydligt hör man det också. Då förklara det ljudet om inte en människa gör verkligen det med fingret så. Det var ju inte att det var långt bort heller. Nej, det var som att det var vid oss. Ja, men precis. Du vet när man typ störa någon. Så man så här kommer bakom axeln och bara gör det så. Så lät det. Och sen var det också ett annat. Jag tycker det var väldigt häftigt sammanträffande. Vi sitter och har stora seansen i slutet av videon. Där vi har seans och bjuder in alla andra som finns i huset. Och så börjar Andreas få in en kvinna. Och han känner av att kvinnan på övervåningen som de har haft kontakt med när de var där och gjorde sin utredning tidigare i samma video där hans tröja blev ryckt i, vilket är ett sjukt bevis. Galet att de fick det dokumenterat. Otroligt. Och då får han in att den kvinnan då ska heta Ulla. Men man märker på att han är lite konfunderad. Han får inte riktigt ihop ekvationen. Nej. Han får in Ulla och försöker koppla upp det med att det är den kvinnan, men det är något som inte makes sense i hans huvud. Så börjar han prata med dig. Och så snackar som att det känns som att hon har fått en inbjudan av någon här liksom. Som att någon har sagt att du är välkommen att träda fram liksom. Och så tittar han på dig. Jag vet inte varför han riktar in sig på dig. Men han kände väl av något. Och då frågar han dig sen om det stämmer att du har bjudit in henne. Och då säger du nej, det stämmer inte. Men jag har däremot bjudit in min mormor som heter Ulla. Och då var det som att polletten föll ner för Andreas. Ja, det var... Han kan ju inte ha någon aning om det. Nej, det var så sjukt att han riktade sig till mig och sa det. Ja. För han, när vi sitter i seansen, då säger ju han, när vi ska börja det här då, att man ska tänka på sina nära och kära och fina minnen man har från dem, alltså nära och kära från andra sidan. Ja, ju. Som man saknar. Och jag har bara mormor och morfar. Thank God, alltså. Bara.
Det lät som att jag var besviken. Och de gick bort när jag var typ 9 och 15. Så det var väldigt, väldigt länge sedan. Men jag kommer ihåg dem så väldigt, väldigt många fina minnen. Och jag var ju så rädd under den här utredningen. Så jag satt verkligen och tänkte på mormor och morfar, på minnen, på hur de såg ut, deras röster, deras lägenhet i Spanien och såna här grejer. Och när Andreas ber oss bjuda in andarna i rummet, andarna i huset, jag bara, nej, I'm not gonna do that. I'm sorry, jag är för rädd. Jag sitter och blundar, för vi blundar också, det är också viktigt. Tänk att du sitter i ett hemsökt hus och blundar, och du sitter med 2 medium och de bjuder in andarna, jag bara såhär, morfar, skydda mig liksom, hjälp. Jag är livrädd. Och att han då vänder sig om 10 minuter senare till mig och säger det. Bara, det känns som att du har bjudit in den här personen. Hur fan kunde han veta det? Ja. Och just att han säger Ulla. Ja, min mormor heter Ulla. Eller hette Ulla. Det är ju ingen, alltså vi är ändå 4 personer i rummet. Han kunde vända sig till vem som helst. Man vände sig till mig och just sa det. Som att hon har sagt att jag har blivit inbjuden när jag har blivit hit skickad. Och då kan jag ta upp en annan grej som andra kanske tänker på när de hör det här. Och det var något Andreas och Jenny faktiskt förvarnade om innan vi träffade dem första gången och spelade in tillsammans. Att risken när man spår offentliga personer, det är att folk kommer claima att de har researchat oss innan och kan få in eller få upp sådana namn då. Ja. Och det får man ju välja att tro om man vill. Men jag kan säga att jag tycker Andreas och Jenny är bland de genuinaste människorna jag någonsin har träffat. Och från att ha träffat dem flertal gånger nu, jag kan säga med handen på hjärtat, med 110% säkerhet, att de har för mycket stolthet i sitt yrke och den kraft de utför för att besudla det genom att kolla upp sån info innan. Jag skulle aldrig för mitt liv kunna tro att de skulle göra något sånt. Nej, jag tror på Jenny och Andreas mer än vad jag tror på mig själv alltså. Ja, men precis. Om det är någon jag tror på så är de, alltså 100%. Sen var jag väl fascinerad av hur många fina ord du fick in där. Jag bara, wow. Besudla. Bara langar dem. Aldrig hört, höll på att säga. Jag fattar ordet, men jag har aldrig sagt det. Ska vi avsluta podden nu när jag gör bort mig, eller tänker du ner på en peak? Nej, vi fortsätter. Nej, men jag håller med. Och jag rekommenderar verkligen att kolla på det avsnittet om man tycker sånt här är kul. Man får tro på vad man vill, herregud. Men det är bara, oavsett vad man tror på så är det ju spännande. Ja. Det är samma sätt om man går in i ett läskigt hus, eller inte läskigt, vad heter det, på nöjesfält. Ett spökhus. Det är fortfarande spännande även om man inte tror på spöken. På samma sätt det här. Det är fortfarande väldigt spännande och de är väldigt coola i sitt yrke. Hur de jobbar. Ja, det var sjukt och med deras verktyg och apparater som går igång och som inte vi kan förklara. Hur kan den säga det ordet? Ja, kolla på videon hörni. Ja, det är bland det häftigaste jag upplevt någonsin. Jag måste bara säga till. Jag tycker det är skitcoolt att den här maskinapparaten de har som får upp ord. Hur den är så akkurat. Ja. Och den är ju tyst i väldigt långa perioder. Den är tyst hela tiden. Men typ som du öppnar en dörr till ett vindsförråd, vilket man inte gör i ett spökhus. Jag skulle aldrig öppna en dörr till ett vindsförråd och bara, jag går in här. Det är som i en skräckfilm. När de går ensamma ner i en mörk källare och bara, varför går du dit? Du kommer dö. Så gjorde du också. Men när du öppnar den här dörren då så är det ett tomt vindsförråd. Och maskinen säger typ disturb. Japp. Och man kan inte, det är inte så att man kan trycka någonstans för att få fram det ordet, utan den bara säger det. Den hade också stått tyst i typ 40 min innan dess. Men dessa orden disturb och corner. Och det var ett smalt litet hörn längst in då, för det var så här vinkeltak på huset. Så det var äckligt. Så var det inte någonting med girl också? Som att det satt en flicka. Nej, kanske inte så. Girl kanske minns inte. Okay. Men det sa i alla fall disturb och corner när du öppnar en dörr. Precis som att du störde någon som satt i hörnet. Men det är sjukt att du är så rädd alltså. Jag tycker det är fruktansvärt obehagligt. Jag fattar inte vad det är att vara rädd för. När det är otrevligt då kan man börja bli rädd. Men det är ju 90% otrevligt. Ja, jag hade en kompis i huset. Ja, precis, du hade en kompis. Vi är buddies. Men resten är ju så här.
någonting inte om att vi är här och den säger run. Men kom då, slå mig. Slå tillbaka. Nej! Ska vi googla lite eller? Rulla, säger jag bara. Rulla den. Och nu har jag då en fråga till dig. Du sa ju förra poddavsnittet. Fuck. Jag är så glad för jag visste att det här skulle hända. Du sa att du lovar. Ja, men vi är out of bounds, okej? Alltså, jag måste nästan spela upp det faktiskt. För du verkligen betonar det så mycket och jag bara, det här ska jag ta upp i veckans podd. För att det här, hör nu. Och jag lovar att ha bättre googlingar till nästa vecka. Jag gör det som ett löfte här. I believe it when I see it. Ja, men jag lovar. Jag lovar. Det handlar inte om du ska säga ha bättre googlingar, det handlar om att komma ihåg. Jag lovar, du sa det typ 5 gånger. Jag lovar och jag säger I believe it when I see it. Jag lovar. Så nu undrar jag, hur har det gått med dina googlingar? Alltså, det är gubbigt som fan här alltså. Det är möbler och det är lampor och det är minneskort och ja. Kan inte du köra medans då? Får jag lite tid på mig. Okej. Ja, men i veckan då, typ i förrgår, när vi skulle åka ut och handla, så ser jag en gubbe står och fotar någonting. Och jag bara, vad fan är det han fotar uppe i skogen? Och så jag kollar upp och då står det typ det som jag såg då. Jag såg bara typ 2 rådjur, men de hade de sjukaste hornen jag någonsin sett. Men det var inte en älg, för det är väldigt stor skillnad på ett rådjur och en älg. Och jag var så här, vad tycker dock är inte det där? horn är rättvis beskrivning. Det var ju fan kronor. Alltså, ja precis. Alltså det var det sjukaste jag sett. Så jag verkligen så här. Så jag bara, okej, Nino, vi har skitbråttom, men du måste typ köra tillbaka. Och vi körde tillbaka för att titta på dem. Och vi letade efter dem, för de sprang iväg också. Ursäkta, jag blev lite exalterad här. Och jag kunde inte släppa det. Jag bara, vad var det där? Och jag är ändå kunnig när det kommer till natur och djur. Jo tack. Mm. Du kan lite mer än man ska. Jag bara, det där var ju inte ett rådjur, för att ett rådjur har inte sådana horn. De här hornen var liksom sammansvetsade liksom. Jag sa till dig, tänk simfötter fast horn. Alltså liksom att det är hornen mellan hornen. Inte att de är så här grenade liksom. Men det var fortfarande som en rådjurskropp. Men den hade inte den här vita bakdelen som ett rådjur har. Det ser ut som att de har liksom som en blöja på sig. Men de har som en svans. Så som Bambi har, en sån här svart trekantig svans. Och jag bara, då måste det vara en hjort. För Bambi är ju en hjort. Men den hade inga fläckar. Så jag satt och googlade. Och så såg vi dem sen igen. Och det visade sig att de hade fläckar också. Och det var en hjort. Och det var en dovhjort. Och då har jag googlat på det här väldigt mycket. Dels i mina googlingar, alltså jag har typ 10 googlingar. Hur vet man om det är skillnad, vad är skillnad på rådjur och hjort? Hur ser rådjur ut? Horn sammansvetsade, alltså allting. Så det tog typ en kvart att få fram att det var en dovhjort. Och dovhjort är väldigt sällsynta att se. Och vi såg 2 stycken. Och det var 2 hanar. Och då har jag fastnat på det här ämnet. Vi har nördat in mig. Och då finns det jättemycket rolig information. Men en rolig info om detta, det är att renar, alltså en ren, är det enda hjortdjuret där båda könen har horn. Okej. För är det på ett rådjur så är det en hona. Den har ingen, jag tror det heter ko faktiskt, tror jag. Om det är en hona. Då har den inga horn. Men så det här var ju 2 hanar vi såg då av 2 hanhjortar. De tappar de här stora kronorna sen. Jaha. Mellan december och februari. Okej, jag växer ut sen igen. Ja. Varje år. Va? Fattar du att... Ont? Jag tänkte också det. Aj, ont. Ja. Men de tappar då hornen. Och det kan man ju hitta då i skogen. Inte för att jag har sett såna här horn någonsin. Just det. Hur gör de då som man byter rakblad på rakapparaten? De bara... Typ. Jag vet inte exakt hur det går till, för det... Eller hänger de i några dagar liksom innan det ramlar av? Eller? Jag är så sjuk, vet jag bara. För om du vet, de håller på att tappa en nagel. Du vet inte, man har lösnaglar. De håller på att tappa en. Det gör ju ont jättemycket och det tar en vecka innan den verkligen lossnar. De bara, undrar om det är så fram också. Jag vet att det börjar, de bara och det så börjar bli att den loss på ena sidan men inte på andra. Så bara lite obelastat liksom. Så det här är nästa googling. Jag måste bara, hur går det till? Kanske finns en video. Men de byter i alla fall de här hornen / kronorna. Och de här kronorna, alltså det är väldigt svårt att beskriva dem visuellt. Men de var stora, de måste vara tunga.
Jag såg också att hanarna gärna är ensamma. Vi såg ju 2 hanar. Men att honorna och dess ungar lever som flock. Okej. Det förklarar också Bambis situation i Disney. För han var ju en flock, men den andra, hans pappa var ju inte. Bambi, baby. Kommer du inte ihåg Bambi? Alltså jag kommer ihåg filmen att jag har sett den, men minns inte vad som händer. Det är någon skogsbrand. Sen minns jag inget mer. Jag tänker på Pocahontas. Ja, ni hör ju. Det är en skogsbrand i Bambi. Ja, det är det. But why? För... Det är inte så att Bambi ligger med tändstickor liksom. Vad var det då? Jag kommer inte ihåg. Nej. Vad går filmen ut på? Vad är handlingen på Bambi? Nino? Bambi är väl en som har kommit bort från sin familj. Så träffar hon en jävla hare, stampe. Aha. Eller kanin eller vad han är. Just det. Ja, det är något mer djur också som han är kompis med. Eller Ja. hon, eller den. Ja. Det. Ja. Svårt att veta vad Just folk det. identifierar sig som. Dör någon eller sådär? Eller kommer han bara bort från sin familj? Han Som kanske tappades bort i ett shoppingcenter liksom. Kanske var jägare då. Ja, kanske. Varför skulle jägarna elda skogen för? Mm. Jag har googlat Ronny och Ragge turné. Berätta mer, snälla. Nej, men jag såg någon artikel när turnén släpptes, för att i samband med det så hade Oasis släppt sin turné. Och då var det så här stört högt tryck på biljetterna, så här sålde slut innan de ens fanns, men du vet, kaos. Och då tyckte jag hade sett någonstans att typ så här Ronny och Ragge slår Oasis, typ som att de hade sålt mer. Ja. Och då var jag tvungen att googla på det, men jag hittade ju ingen artikel som var i det stuket. Men sen har jag fattat det som Kanske att var clickbait. det har varit hög efterfrågan på den turnén, att folk är sjukt taggade på att se det, vilket är oväntat när de inte har kört på så länge. Hur gamla är inte de nu då? Ja, de är ju gamla. Mm. Men jag ska göra bättre ansträngning till nästa vecka. Absolut. Vi ses då. Tomma löften, känner jag. Nej då, inte alls. Men innan vi säger hej då för idag så vill jag bara komma på det att jag sa om House Touren. När det här avsnittet är ute, då finns ju House Touren på Nya Läggan uppe på YouTube. Så vill ni se lite från Nya Läggan, så in och spana på vår YouTube-kanal. Och gillar ni det här avsnittet så ni vet vad som gäller. Tumme upp, slänga recension, kommentera något skoj vad ni tyckte om avsnittet, och följ eller prenumerera, så ses vi nästa gång. Ja. Ha det bra tills dess. Ha det gött. Ta hand om er. Hej. Ciao.